Dag 242. Generositet. Det är saligare att ge än att få. Apostlagärningarna kapitel 20 och vers 35. Vad drömmer du om? För egen del skulle jag vilja kunna spela gitarr, gå några kurser i spanska och kunna åka rullskidor. De flesta drömmar vi har kretsar kring saker vi vill kunna, göra eller uppleva. Gemensamt är att det handlar om att skaffa sig mer, antingen av kunnande, verksamheter eller upplevelser. Jesus säger att verklig lycka inte kommer av att man skaffar sig mer, utan av att man ger ifrån sig mer. Det är saligare att ge än att få. Det ligger en djup andlig sanning i dessa Jesusord som jag tror att vi behöver upptäcka på nytt. I vår tid går människor på skattjakt efter nya saker och upplevelser. Vi bombarderas med reklam som får oss att tro att det inte bara är praktiskt med ett nytt kök, utan att man blir både smal, snygg och lycklig om man får ett. Eller en ny bil, eller en ny dator, eller nya kläder. Det tar aldrig slut. Det verkar som att verklig lycka, är något man kan köpa, bara man har tillräckligt mycket pengar. Alla megafoner i vår tid skriker ut samma budskap. Kom och köp. Och det vi hoppas komma över är lycka och välbefinnande. Kanske ett par nya skor, eller en ny väska eller en mobiltelefon kan få mig att må bättre. Jesus säger att det är precis tvärtom. Salighet är inget man kan köpa, det är något man vinner när man börjar ge. Ett av de bästa botemedlen mot rikedomens lockelser stavas generositet. När vi tror att lyckan kommer på grund av allt vi samlar på oss, är det inget annat än lockelsen som talar. Verklig lycka får man av att ge. Vill du råda bot på rikedomens lockelser i ditt liv? Börja leva generöst. Det handlar inte om hur mycket eller hur lite du har, varken generositeten eller lockelsen. Det handlar om ditt hjärtas inställning. Gud välsigna dig idag.